Movie star. Uh-huh. You think you are a movie star. Jag känner mig sjukt bekväm här. Idag så är vi i Stockholm. Lina, du är med för en gångs skull. Ja, så du, I'm back, ja. Back in the show. Precis, äntligen. Välkommen tillbaka. Ja, men tackar. Ja. Trevligt att vara här. Ja. Hjärtligt välkommen. Ja, tackar, tackar. Erika, du är våna med Dina idag då. Och du har varit med i Swedish Masterchef, Sveriges mästerkock. Ja, spännande. Ja, är det 2 år sedan? Ja, just det. Det är 2 säsonger sedan. Det är med Mannerström. 2018. Ja. 18 var det. Mannerström, och Audrey och Billing. Vi är Travel Foodie. Och det är en plattform där man kan lägga upp och boka matlagningsupplevelser. Du kommer hem till en person som du har bokat via vår sajt och så lagar ni mat tillsammans med den personen. Så ni får lära er att laga maten också, inte bara äta. Utan det är liksom en hel upplevelse. Och sen också tänker jag att det är många kanske turister som kommer till Stockholm. Precis. Eller var man nu än är. Och vill uppleva någonting annat än bara gå på restaurangbesök. Utan liksom så här, ja men hur bor man? Vad gör man? Liksom mer vardagslivet. Att komma hem till någon. För det är ju inte så lätt när man är i en främmande stad och besöker att så här, träffa någon och bara tjena, kan jag få komma hem och äta? Hold on, wait a minute. That's exactly what I spent my last 6 months doing when I was traveling around in South America, and everyone opened the door for me and welcomed me to their home. So I think it works, you know? Så idag så ska vi egentligen laga det som du erbjuder, som vi vinner på Travel Foodies plattform. Precis. Exakt. Så det blir afternoon tea idag, och vill du berätta vad det är som vi ska göra? Ja, det blir en portvins cupcakes som vi håller på och preppar för fullt. Och sen så blir det, eller ja, egentligen börjar jag i fel ända, men det är ju kanske för att jag gillar sötsaker bäst. Man får ju någonting lite salt också. Så att vi ska göra en filmjölksbröd med rödbetsgravad lax, lite pepparrotskräm och en konfiterad ägggula. Portvins cupcakes, det låter ju, det är choklad cupcakes. Med en hint av portvin. Det fattar man ju inte att det skulle vara chokladsmakens. När man säger portvin bara. Nej. Ja, okay. Men nu kör vi. Nu kör vi. Då ska vi ha 200 gram socker. Men alltså, hur kom det sig att du sökte till mästerkock? Ska jag vara helt ärlig? Ja. Så, jag tänkte det. Ja, det är ju bra att vara ärlig. Har någon sagt någon gång. Mamma kanske. Nej, men så här, jag gillar ju att tävla, uppvuxen med 2 bröder, en som är lite kändare än den andra. Och jag ville väl egentligen bevisa för mig själv framförallt att jag också kan. Men vad håller de på med mat båda två? Båda är skitduktiga, nu kommer min lillebror asarg på mig. Han är jätteduktig på att laga mat också. Men han är ju liksom vass, han är ju så här, han har ju varit årets servitör, sommelier, han är mycket bättre i de sammanhangen. Så att det är inte han jag tävlar mot. Nej, det är din andra bror. Och egentligen tävlar jag mot mig själv. Ja. Ja. Just det. Men det är ju en mellansysters. Men hur gick det? Jo, jag kom 8. Det är svinbra. Ja, ja, det är klart. Men jag är alltid missnöjd. Så är det ju. Alltså, jag hade ju så gärna velat komma längre. Ja, alltså, det är klart att jag hade velat vinna. Och portvinet har kokat innan för att man ska koka bort all alkohol. Och du måste ju vara noga nu, för imorgon kommer ju ett gäng på afternoon tea och ska äta de här. Men då vet jag, då kan du alltid skylla på mig ifall det går dåligt. Ja, jag hade Amanda och hon var så där. Sån har jag med. Ja visst, fina va? Ja, jättefina. Ja. Chippa här, Ikea. Oj, ta det lugnt nu. Oj. Ursäkta mig. Så. Slower. Och så fort. Oj. Det är lite klumpar i sig. Förlåt. Vi överlever det. Oj, nu är det slicka skålen.
Och det ska vara 2/3 typ, för de kommer ju resa sig sådär typ. Va? Det här har jag aldrig sett. Får man smaka nu eller? Mm. Den var lite klumpig, är du? Nej, jag skojar. Det är nu jag trillar. Ja, exakt. Gör det väldigt försiktigt och bränn inte, för det gjorde jag igår. Portvin, det känns piratigt. Mm. Men det är lite liksom... Det är väl pirater som drack det? Säkert. Mm. Det är från Portugal. Mm. Jaha, jag trodde det var portvin, sån som man drack i porten. Ja, det hade varit bra. Vid ingången, vid farsten. Jag förstår, precis som att komma in på dörren bara. Ja, men lite sån stärk mig, ge mig lite mod innan du kommer hem till... Men det ska man säga till jobbet. Ja, till respektive jag, som du har varit gift med i 20 år. Ja. Eller när man säger till jobbet att bara så här, man har precis... Du ska lämna unga, du ska lämna unga sen. Vi ska gå till jobbet och skolan och man bara så... Den här dagen kräver någonting, så när man går utanför porten så bara... Alltså, kan vi inte införa det? Jo, absolut. Jag med. Ja. Och så har vi den här hashtag som vi liksom ska följa varandra. Hashtag portvinshutten. Det är roligt. Ja. Så anställer vi folk, tycker jag också, som står och jobbar där. Ja. Som man inte behöver tänka på att ta med sig porten. Ja, det är sant. Ja, och så måste ha någon bra som man ska diska. Här står det då en sån... Nu är vi inne på spåren, känner jag. Mm. Vi har också pratat om det. Jureskog.com. Eller nu. Ja. Ja, precis. Vad är det? Ja, vad är det? Vad är det? Det är en sån här webbplats. Jag tycker att det är oerhört bra att du tog det från alla dina andra familjemedlemmar. Mm. Du bara tog Jureskog.com. Du kände på det att när dina bröder blev du kände, du bara, vänta lite nu. Jag skäller den här. Här finns ju pengar att tjäna när de vill köpa och åka hemsidan. Jag menar, ja visst. Alltså, jag kommer ju make a fortune av mina bröder. Ja. Så att, ja, nej, men det är min webbplats där jag lägger upp recept. Väldigt sporadiskt har det blivit senaste tiden. Mm. Men när jag verkligen känner så här, shit, det här var ett asbra recept, då kommer det upp det här. Det kommer upp på det här och det är chokladsmeten här som bara... Det ligger sig som ett litet halsfilter i boven. Jag har velat köpa hemsidan av dig. Nej. Vad ska du med den? Ja, det finns ju en hamburgerkedja som heter... Typ samma. Så det hade ju kanske varit bra att ha den adressen. Är det din brors hamburgskedja? Bröders faktiskt. Båda. De jobbar ihop. Mm. Varför fick inte du vara med? Ja, varför fick inte jag med? Varför fick inte jag vara med? Nej, jag vill faktiskt inte vara med. Nej, det hade inte jag heller velat. Jag diskar. Jag rör på mig. Mm. Mm. Hej då. Känner ni doften av cupcakes? Mm. Det luktar verkligen som portvins cupcakes. De har växt lite konstigt. Ja. Men det gör inget. De blir nog goda för det. Eller hur? Nu ska jag se, var är vi i landet? Frostingen, ja! Tagning 5. Tystnad! Idag ska vi göra en klassisk chokladfrostning. Till det använder vi smör. Rumstempererat smör. Smör. Florsocker. Vaniljpulver. Choklad! Nej, vi ska inte ha den än! Nej. Visp. Okej. Smör. Ja. Nu ska vi vara seriösa. Jag orkar inte hålla på så här. Nej. Nej. Okay. Vaniljpulver. Ja, en matsked. Mycket ska vara. Och jädrar. Det är så jäkla dyrt. Det är svindyrt. Kan vi bli sponsrade med vaniljpulver så hade vi blivit jätteglada. Ja, jätteglad skulle jag ha blivit. Kojsa, om ni lyssnar. Skicka vaniljpulver. Inse nu att det kanske skulle ha varit vaniljsocker, inte pulver. Va? Jag håller på. En trött arm. Och en sjukt god chokladfrosting. Yes, det är sånt pris man får betala. Men jag tänker att vi ska prova oss på en sån liten Roy Fares spritsning idag. Oj, vad är det då? Och det kan ju gå käpprätt åt. Ja, det kan det. Men vad är en Roy Fares sprit? Jag vet är att han äter det så sexigt. Att han bara, verkligen, man bara, hur lyckas han se ut sådär? Ja, jag fattar. Man bara, så där ser inte jag ut när jag äter sexigt. Nej. Ska jag visa min otroligt braiga spritsteknik. Färdig. Ding! Och sen kommer skeden på. Ja. Oj.
snyggt. Oj. Oj, vad hände nu? Det var för att det kom underifrån. Ja, det blev jättemärkligt. Så. Det kommer bli så fint med lite lila. Jag hoppas det. Det här är alltså portvin, socker och lite, lite salt. Det är som ketchup-effekten. Först kommer inget, sen kommer allt. Har ni hört den? Så. Ooh. Kolla vad fint. Nu gäller det bara att få loss den utan att det blir något. Mm. Jättefint. Nej, men jag var en väldigt glad tös. Men jag tror att jag hamnade liksom lite fel från början. Jag gick hos dagmamma. Och kom ensam när jag började i skolan. Och då hade liksom, tjejer är ju oftast liksom mycket mer i klickar än vad killar är. Och killar är lite mer så här mobila, upplever jag. Och när jag började skolan så var det liksom, alltså alla hade sina gäng. Och så kom jag själv. Och det blev liksom inte riktigt bra. Liksom, jag kanske inte är det naturliga mobbningsoffret. Jag har aldrig varit mobbad. Det är inte det, utan jag var själv. Alltså jag hade inga vänner. Alltså, och det är en väldig skillnad. Att det, är så här, det kan man liksom inte ta på samma sätt. Man ser det inte heller. För man kan ju se ett barn bli mobbat, att andra barn står och mobbar. Men jag var bara själv, jag fanns inte. Och det är så svårt att ta på. Och då uppmuntrar jag verkligen föräldrar att ser man ett ensamt barn så försök få med den i leken. För att jag var där och det var verkligen inte kul. I högstadiet bytte jag till en ny skola. Så från sjuan så började jag. Och då hittade jag en kompis. Och det är väl lite så jag är också som person. Jag har insett att jag tymer väldigt mycket till en person. Jag är kanske inte... Eller jag var, ska jag säga, för jag är nog mer flockdjur idag. Men jag ville verkligen ha en person som var min bästa kompis. Jag är mycket mer medveten om det idag och jag har verkligen tänkt väldigt mycket på det. Och försöker motarbeta att jag är rädd för att bli lämnad. Genom att bara så här, gå emot mig när jag får de känslorna. Jag tänker att vi ska göra så här. Jag har preppat lite. Det är lite avhängd crème fraîche där som vi ska blanda upp med lite... Avhängd? Vadå? Avhängd? Avhängd. Man vätskar ur den lite till så den blir lite fetare, lite krämigare. Och hur vätskar man av en crème fraîche? Men det här är ju massa vätska. Ja, den... Det är ingen vätska alls. Ja, den... Jag kanske skulle låta den hänga lite till. Men hur hänger man den? Ja, men en handduk. Hur var det att få kritik från dem i... Jag tänker att när man... lagar mat och sen bara någon säger så, nej men vad fan har du gjort? Mm. Att det är inte så vanligt att få sån Nej, och det är ganska hård kritik ganska många gånger också. Ja, precis. Men det är klart att det är hårt, det är ashårt att få kritik. Mm. Men jag tror att ska man ställa upp ett sånt här program så ska man vara ganska självsäker och ganska så här trygg i vad man tycker är bra och gott. För annars tror jag att man blir jätteledsen när man får höra kritiken. Men är du en självsäker person? Ganska. Mm. Mm. Har du alltid varit det? Nej, verkligen inte. Nej, liksom hur, vad var det innan? Jag är självsäker. Alltså jag, som barn så var jag ju ganska, alltså inte blyg. Mm. Min familj kallar mig turbomun, men jag hade inte så mycket kompisar. Alltså jag nu, jag vet att du skrev det innan, turbomun. Mm. Men nu fattar jag ju lite mer, det går ju fort och det är sköj, det är liksom, att åka med en bil i turbo, det är roligt! Ja, precis, så är det. Ja. Men jag var inte självsäker för det, utan jag pratade mycket men kanske inte världens mest självsäkra person alls. Men sen åkte jag till Frankrike, pluggade ett halvår. Hur gammal var du då? 25, så det var liksom ganska bra ålder. Hur gamla är ni? 29, precis. 29, ja. 25 var liksom en så här breaking point för mig. Mm. Alltså då var det så här, jag liksom slog mig fri, började känna mig som en egen person. Och verkligen så här, nej men jag blev den jag är idag. Och då var jag i Frankrike och jag tror att det var nyttigt för mig. Att bara så här komma bort, inte vara beroende av min familj överhuvudtaget. Utan jag måste klara mig själv. Och då växte jag jättemycket som person. Så den jag formade då, den är jag typ idag också. Mm. Och hur trivs du med dig själv idag? Jag älskar mig själv. Ah, gud vad härligt. Mm.
Så nu har du knäckt 4 hela ägg där i. Nej, jag har tagit bort äggvitan. Nu ser man att det kom nog mer lite äggvit ändå, ser man. Mm. Men den har, jag har lagt ner dem i en påse med olivolja. Mm. Och sen så har jag kört den i sovidden i 63 grader i 2 timmar. Mm. Så vi får ju se hur det här blir. Det här har jag aldrig gjort förut. Aldrig? Aldrig. Nej, men det är, som sagt, jag gillar att testa nya grejer. Så. Bara för att få bort oljan. Ja. Och lite äggvit i det här fallet då. Sovid! Sorry. Vi skär lite bröd, får vi se hur det här blev. Doftar lite. Mm. Gott. Mm, det blir nog bra. Ja, klet är ju alltid bra. Klet gillar vi. Bra grund. Ja, det är nu man ska ha en så supervass kniv. Mm. Fint! Den la du perfekt. Där, bra Erika. Starkt där. Så. Är det sexy time nu? Det är sexy time. Det är nu vi ska äta snyggt. Ja. Ja, nu är du. Okej, okay, sexy bite alla. Vad heter han nu då? Let's get it on. Nej. Så exalterad jag var jag på maten. Ja, det där gör hon bra. Ja, du sätter press på mig, alltså. Jag känner att jag måste sippa lite så här, te och vara lite brittisk nu och bara så här, känna mig lite obekväm. Har jag sagt att jag är pryd? Jag älskar att de är farsliga. Titta på att du ska göra hans sexy bite. Var det gott förresten? Ja, det var gott. Ja, var bra. Jag vet inte om jag är kåt eller hungrig, men det läskar sig i min mun. Du bara... Ja. Det känns väldigt fräsch, mackan. Tack! Nej, brödet! Verkligen fräsch, ja. Jättegott. Mm. Låt mig skratta. Samma mitt mål. Låt mig skratta. Men jättegott. Alltså jag, det här var nog min favorit. Mm. Alltså den i mitten av alla 3 delarna. Ja, jag tror det, jag förstår. Bonjour, mon amour. L'amour, c'est français. Har du sugen på denna? Yes, den ser så god ut. Det är den. Det känns som att jag står och spelar in en hemma på. Eller som händer. Skål hörni. Så länge ni drar. Tack för att vi fick komma hit. Ja, tack så jättemycket. Det var supertrevligt. Kul att ha dig här. Härlig person. Och gott. Tack. Välkommen tillbaka. Tack. Tack.